jag som står för frågorna sen så kommer jag inte med en lapp utan det är så. Varsågod. Mitt ljud fungerar. Hallå. Nu var det bra ut. Hej! God morgon. Jätteroligt att vara här. Och jag har ju varit på västkusten och badat igår. Det är inte illa. 18-19 grader i havet. Så det var skönt att vara hemma på kusten. Jag är från Lysekil från början. Det är Brodalen man ska vara mer exakt. Och nu är båten uppe. Och så passar jag på i Borås på vägen tillbaka. Och få träffa Miljöpartiet känns ju jättespännande. Ni har regeringsmakten, vi ser budgetförändringar. Och jag tänkte från mitt perspektiv, jag har ju bytt jobb ganska nyligen. Jag var ju tidigare generalsekreterare i Naturskyddsföreningen, men nu är jag sedan 1 september nationellt samordnare för Fossilfritt Sverige. Jag kan undra vad det är för någonting. Och det vet jag knappt själv egentligen, men jag har väl anat vissa uppdrag som jag har. Jag ser det som 3 delar i uppdraget just nu. Dels är det här att egentligen skapa en storytelling, alltså en berättelse där människor förstår vad du går med. Det är ganska fragmenterat det som görs i samhället och det är att människor inte riktigt fattar vad vi alla gör. Så jag tror att det är en enormt viktig utmaning, inte minst för ert parti och regeringsmakten, att ha en berättelse som människor är sugna på att vandra den vägen. Det där är en enorm pedagogik som krävs, tror jag. Det andra är ju att vi har 170 just nu organisationer och företag och andra som är med i Fossilfritt Sverige. Det är ingenting jag träffar den 26 oktober för att se om vi kan få fart på det gänget, kanske vara katalysator. Det är påskynda en process utan att själv förgås, som det står i knivböckerna. Inte minst det sista är viktigt, utan att du själv bryter ihop. Och det tredje är ju egentligen att hinderröjare, att vara mäklare mellan olika grupper i samhället och regeringen. Så man får bort hinder. Det finns ganska många dumma regler och beslut som gör det svårt för företag och individer att göra rätt. Så det är de 3 delarna jag ser som mitt uppdrag. Och idag tänkte jag faktiskt fokusera mer på berättelsen. Jag skrev en bok här för ett par år sedan som heter 10 hoppfulla perspektiv på klimatkrisen. Vår tid är nu. Man kan fundera varför man skriver just en hoppfullhet. När det är så mycket som man... Det är mycket lättare att skriva en bok om hopplöshet. Men jag gör det svårare för mig. Jag skriver en bok om hoppfullhet. Eftersom jag själv inte är totalt deprimerad än så tänkte jag kan ju bjuda på lite perspektiv som ni säkert känner igen mycket av, för ni är ganska insatta. Men att man bjuder på lite perspektiv som visar på möjligheterna. För jag tror egentligen inte att hoten tar oss i mål. Hotbilden tar oss halva vägen, brukar jag säga. Visionen tar oss ända hem. Och tror man att har man den utgångspunkten, och det är egentligen en psykologisk ansats. Det finns en psykolog som heter Per Espen Stoknäs som jag bara har lyssnat på lite grann. Och Naturskyddsföreningen har jobbat ganska mycket i de här principerna innan han började prata. Men då har ju han sagt lite ironiskt att just miljörörelsen är bra på natur, men ni kan ingenting om människans natur. Alltså förstår du inte hur hjärnan fungerar? Hur ska man kommunicera om väldigt svåra hotbilder och ändå få folk att bli tända att göra skillnad? Och det är det jag brottas mycket med, för att jag tänker det är så märkligt ändå att människor är ju ganska upplysta i vårt samhälle. Det är ju inte klimatförnekarna som är problemet. Men människor är ändå mer rädda för koldioxidskatt än klimatförändring. Man är mer rädd för medicinen än sjukdomen. Varför är det så? Ja, men då har ju vi alla en uppgift att berätta den här berättelsen på lite annorlunda sätt. För vi sätter igång ganska mycket hjärnspöken. Och jag tror att, som jag upplever det, så är det 80% hjärnspöken som är problemet just nu. Och 20% faktiska problem. Och det är ganska paradoxalt kan man säga att ha hjärnspöken som motståndare när vi kör på övertid i klimatomställning. Vi kan ju ha andra problem att suga tag i. Så jag tror att det är väldigt viktigt att fundera på kommunikationen. Och det var ingen slump att Martin Luther King sa ju så här: I have a problem. Det sa han faktiskt inte. Han sa I have a dream. Och det där visar på att man är mycket mer sugen på att följa drömmen än bara piskas av hotbilder. Båda behövs, men det är narkosläkarens uppgift att hitta balansen mellan hotbild och möjlighetsbild. Och jag tror just nu att den största nytta man kan göra är att visa möjlighetsbilderna när man har en ganska bra medvetenhet. Hade varit i USA kanske en annan taktik, men i Sverige tror jag möjlighetsberättelsen är enormt viktig. För vi är så rädda för förändring. Då tänker jag att det är viktigt att nu kommer jag fokusera på möjligheterna.
Och därför tänker jag att det är spännande att tänka att det finns ju saker som är positiva. Som just nu pågår. Som är värt att berätta på släktkalas och annat. Jag brukar ta den här lilla pusselbiten, ekologisk konsumtion. Det ökar ju så det bara knakar. Det var 39% 2014, 39% 2015 och över 25% på halvår 2016. En exponentiell ökning av ekokonsumtionen. Enormt spännande. Människor är sugna att göra skillnad, man vet vad man ska göra. Och det här kommer att fortsätta rakt i himlen, tror jag. Den här stora ekokampanjen. Och det är en del av modernitet. Det är spännande att det som vi pratar om nu, som vi ska göra, som vi bör göra, det är också det som är inne, det som är fräckt, det som är skönt. Så vi har det väldigt lätt för oss. Man tänker annan boom i cykelboomen. Folk cyklar inte primärt av klimatskäl, utan att hålla kroppen frisk och kanske hålla nere kostnaderna för transporterna. Så vi har så många andra ingångar än klimatfrågan. Ibland tänker jag, vi kanske inte ska snacka klimat överhuvudtaget. För det går igång så mycket rädslor och man tänker uppoffringar och kostnader. Det är så som folk tänker om det här ordet miljö. Vi ska förbättra miljön. Kostnader, uppoffringar. Så det är livsfarligt att prata i något här. Men man kan ju gå in i klimatfrågan för andra köksinvägar. Allt ifrån hälsa, ganska bra, till ekonomi, till andra, jag kommer in på flera andra argument som gör det lätt att ställa om. Vi måste inte få den här klimatbekännelsen på knä innan man gör någonting. Man kan kittlas, man kan stimulera på olika sätt. Det är alltså cykelboomen är ett intressant fenomen just nu. Det andra är faktiskt att köttkonsumtionen dippar några efter. Redan nu, säger jag. Jag tror det ska hända kanske 2025 att köttkonsumtionen skulle börja dippa. Men nu är det så inne att äta mer grönt på tallriken. Man säger inte vegetariskt. Vegetariskt det sätter igång en hjärnhalva. Det är en sån där typ. Men säger man mer grönt på tallriken, då är alla med. Och slippa tarmcancer vill alla också göra. Och det är också djuretiken som ju gör att köttkonsumtionen funkar. Jag tror inte att det är klimatfrågan primärt med starka drivfaktor, utan det är hela djuretiksrörelsen. Och lite hälsofrågor. Och sen är det bara så att kockarna sitter i tid och säger så här ska vi göra. Och man vill ju vara som kockarna. Så det är både mindre kött, mer grönt, mer fräsch. Det är inga uppoffringar, det är bara njutningar. Jag kan hålla på att berätta ganska många sådana här roliga saker. Revolutionen är också här. Det ökar ju enormt snabbt med solcellsinvesteringar. Vi är 200 gånger sämre än Tyskland. Men vi börjar komma upp ur startblocken. Och det intressanta är vad som händer när vi sätter upp solceller på taket. Jag kommer tillbaka till det. Det som däremot är allra mest glädjande är ju faktiskt att utsläppen av växthusgaser i världen börjar plana ut. Trots att BNP ökar när det gäller energisektorn. Flera år i rad ligger i praktiken på nollökning. Och det här är den stora berättelsen. Det är energiomställningen i världen går fortare än vad alla har tänkt. Även Greenpeace. Alla kurvor som vi har skissat på med tittar 10-20 tillbaka är helt fel. För defensiva från miljörörelsens sida. Det går mycket, mycket snabbare än energiomställningen. Det är den riktigt stora nyheten. Det är därför Xi Jinping och Obama vågar skriva på i Paris. De vet mycket väl att det är ganska lätt att bli fossilfri. Det är billigare idag i Indien att bygga solel än kärnkraft och kolkraft. Man kan lägga ner klimatförhandlingarna, tänker jag. För de behövs inte. För det bygger ju på lidandefördelning och bördefördelning och bonusfördelning. När man ändå gör det som är skönt och roligt och billigast och blir av sig själv i omställning. Så det finns mycket spännande. Men det är inte det här man mött varje på klimatförhandlingar. Jag har på ganska många timmar. Och det roliga är ju, det tråkiga kan man säga, det är ju att när man går in i de här rummen, då är det ju det här bördefördelningstänkandet. Vem ska ta skiten? Vi kan gissa hur svårt det är om man tror att det är guld som ligger på bordet som ska fördelas rättvist. Utsläppsutrymmet som är kvar, det blir ganska lite. 75% ska kvar i backen, 25% kvar. Och det vill man roffa åt sig för man tror det är pengar. Man tror det är pengar att få släppa ut. Alltså är det ju en fördelning av guld, kan man säga. Och nu förstår hur svårt det är. Människan är inte så god att man kan fördela guld rättvist. Mali har sitt problem, Obama har sitt, Kina har sitt, Schweiz har sitt. Alla har sina problem, tycker de. Och jag skulle sagt, jag var totalt deprimerad om det var så att det var guld som skulle fördelas. Det skulle inte gå. Men det är ju pjåkull. Det är ju mindre och mindre värt mer man förstår om detta.
Det är därför man pratar om att det är marknads mer lönsamt att gå ifrån fossilsamhället. Och det som har varit för mig en ganska spännande upplevelse, det var de här klimatförhandlingarna. Och ofta gick man därifrån och tänkte, nej, vi orkar inte med det här tröttsamma snacket nu. Så det var ut i side events. Där fanns ju alla lösningar. Där fanns ju biogas, det fanns ju elbilar, det fanns ju allt. Och runt förhandlingarna som tjatade på dem att här har vi ju lösningar. Men det där spännande var ju när man kände sig deprimerad, det var på det tyska rummet. Och då tänkte jag, den här gången så var det faktiskt i Peru. Och då stod det, idag kommer Barbara Hendricks. Och Barbara Hendricks är en svensk motorsång. Jag tänkte, yes, svensk motorsång ska på tyska regeringens side-event. Det är ju fantastiskt spännande. Jag gick dit, men då var det så att Barbara Hendricks är tysk miljöminister. Hon heter ju så. Och hon sjöng en annan aria. Men det var väldigt spännande. Hon sa att, liksom att när det kommer till tyska rummet, vi ska faktiskt visa lite grann på energivände. Vi ska ju ta bort 17 kärnkraftsreaktorer till 2022. Det är ganska kort om tid. Och vi ska minska utsläppen med 40% till 2020. Vi gör en dubbel energiomställning. Varför tror ni vi gör det? Är det för att FN tycker det? Nej. EU? Nej. Vi gör det för att vi njuter av det. Vi ska ha det skönt. Vi ska tjäna pengar på det här. Detta är grön industriell revolution. Detta är jobb- och tillväxtpolitik. Ni förstår. En näring och finans med, det är vi då emot. Det här är tyska Metall för. Detta är tyska industrin för de tänker tjäna pengar på att modernisera sitt land och sälja exportprodukter. Det är ingen miljöfråga egentligen, det är det också. Men det som gör att det är lätt för dem, är att de paketerar om det till just jobb- och tillväxtpolitik. Detta är energivänner. Det är de som har gjort att det är lätt att ställa om. Och de har gjort att solcellerna är så jättebilliga. De har sjunkit med 80% på 5 år. Det är därför som vi ser den här boomen i Tyskland och andra länder. Så träffar jag någon tysk så ger du en ros, en kram, ett tack. För de har köpt skitdyra solceller. Enormt dyra. Och vi kommer som freerider och köper billiga efteråt. Men de är stadiga. Det är en blockuppskäll uppgörelse, ingen tvekan. Och tyska folket är säkert tycker om energivänner. Så att elpriset har gått upp med 50 öre. De tar på sig ett otroligt samhällsansvar. Och de har varit lunket i den energiomställning som nu Kina hänger på. Så nu är det Kina som drar solcellslunket. Det här gör att det är ganska billigt med solceller. Och jag har köpt solceller och lagt det på taket i Uppsala på ett radhus där jag bor med familjen. Och vad händer då? Då får man väldigt många kompisar i trädgården. Framförallt män dyker upp. På lördag, när jag står och krafsar i en rabatt så kommer alltid någon. Du, bor du här? Ja, det är jag. Vad är det du har på taket? Ja, det är svarta, det är solceller. Solceller, vad är det? Ja, det är ju el. Okej. Vad kostar de? 54 000. Vad känner du? 4 000 per år. Så du kan reta lite grann så här. Det är 6% ränta ungefär. Hur mycket har du på banken? Då har du ingenting. Så att det är mycket, mycket bättre att ha pensionsförsäkringen på taket än på banken. Du får mer pengar på taket än att stoppa in annanstans. Så det är skitkul. Och de säger inte så här, vad miljövänlig du är, sant? Det stämmer inte alls. De säger så här, vad fräckt. Det här var skitfräckt. Vart ringer jag? Och så berättar lite grann att det kan vara så att om du har en elbil, om du behöver bil, så räcker det att du har solceller på carporten så driver det bilen 1200 mil. Alltså det är en årsförbrukning. Så tappar taken. Är det sant? Ja, räcker taket i bilen att driva bilen ett enormt? Ja. Alltså de är nästan blöta i ögonen. Jag tänkte, jag vill vara där nu. Jag vill vara i det samhället nu. Måste vi vänta så länge? Det är längtan till ett modernt samhälle. Till det man känner, det här är fräscht, det här är skojigt. Och det är det som är så spännande just med solcellerna. För solcellerna bär på en större berättelse. Det är så viktigt att regeringen nu får bort de här skatterna. Så att det blir verkligen helt fritt för både hushållen är redan fria nu. Ni har ju helt frihet. Företag måste också frihet. För det här är en enormt viktig symbol och en reell fråga. För solcellerna är det energislag som kommer att ha störst energislag 2040 i världen, tror de flesta. Och detta är ju också det som är, man kan ju slå folk med häpnad som ni vet. Inte med järnrör utan med LED-lampa, batterier och solceller. Så kommer hela världen med häpnad. Framförallt Afrika kommer att elektrifieras och fattigdomsbekämpningen kommer att bygga på LED-lampa, solceller och batterier. Det är det här som är så skojigt, att se den här förändringen. Men alla är ju inte lika glada.
Norge, Saudiarabien. Hur ska det gå? För det här är intressant vad som händer i hela energimarknaden. Varför har oljepriset sjunkit? Det är ingen fri marknad på olja som vet. Det är ingen marknadsprissättning. Det är ett oligopolprissättning. Några stänger in sig i ett rum och beställer priset. Det är OPEC. OPEC har valt att sänka sina priser. Varför det? Jo, de lyckas svälta räv. De lär bort kärlgas i USA. De lär bort djupborrning i Brasilien. De lär bort arktisborrningar. Så nu läggs ju alla äckliga investeringar i malpåse och stängs av. På grund av att nu kör de svälter räv i OPEC. Och de tänker så här, hinner vi sälja oljan innan vår tid är slut? För de minns ju Sheikh Shamali. Han var sheikh, generalsekreterare var han också. 1974 höll han ett bevingat tal. Och jag älskar hans formulering. Det är så här. Stenåldern försvann inte för att stenen tog slut. Det kan man fundera mycket på. Alltså, det innebär helt enkelt att oljan, kol och gas kommer inte ta slut. Utan vi kommer att ha förnybar energi som är billigare och bättre, attraktivare innan det tar slut. Det är därför OPEC darrar i knäna. För vi måste ju maximera intäkterna av det lager vi har. Tidigare kunde man tänka sig att ha högt pris och hålla på länge. Men nu vet man, nu är det snart slut med fossiltiden. Det gäller att bränna allt man kan och få bort sina konkurrenter. Och det här gör ju att vi får stopp på äckliga investeringar och vi får varje dag mycket, mycket billigare förnybar energi. Och känns det tungt någon morgon när det går upp så tänker jag så här, idag är solcellerna ännu billigare. Varenda morgon kan jag säga det. Idag är solcellerna ännu billigare. Och det här gör ju att Sydafrika också nu går in med solel och vet att det är billigare kärnkraft och kolkraft. Och det här är det som jag gör att inte jag deppar ihop. Det är att jag ser nu att det går ju lättare och lättare varje dag jag vaknar. Och kärnkraften är död sedan länge med på subventioner. Oljan är kvar ett tag till men det förnybara vinner mer och mer framstående hela världen. Och ser man på investeringsportföljerna så är det så. Det satsas mer och mer pengar. Mer än det kol och kärnkraft i det förnybara runt hela världen. Vi är inne i ett historiskt momentum. Tänk att vi får vara med om den här globala omställningen. För nu går det undan, nu går det fort att ställa om världens energisystem. Och därför ser vi att det planar ut. Och jag tror, 1 eller 2 år så tror jag vi har vänt även hela världens utsläpp av växthusgaser. Vilket vi måste göra. Vilket vi gjorde för 5, 6, 8 år sedan. Men vi är där någonstans att vi ser hela den här stora energiomställningen. Så det är viktigt att många säger, det är det som är tyngden. Det är inga drömmar, det är ingen subvention. Det är bara att kolla på fakta. Så är det så att det förnybara vinner varje dag och priserna sjunker. Det är ganska en lärkurva. Och sen vet jag att batterierna sjunker ännu snabbare. Batteripriserna sjunker ännu snabbare just nu. Och den billigaste bilen som går att köpa tror man ju redan 2023 är en elbil. Nu kommer inte alla ha bil, men de kommer att ha bil, köpa elbil av sig själv 2023. För man pumpar in alltså lika mycket pengar i batteriforskning på 3 år som man gjort under hela mänsklighetens historia. Och i och med fick den här, kan man säga, kris och utveckling, det fick den här Dieselgate-skandalen, det blev sparken i häcken på dieselspåret. Så nu bytte ju Volkswagen inriktning bara några månader efteråt. Men följde efter, Volvo följde efter senare. Tidigare var de 2 dieselkramare, de 2 företagen. Och Toyota kör bränsleceller, vi får se vem som vinner matchen om elbilarna. Och Tesla ligger och lurar i vassen. Så att vi ser ju att det var en enorm snabb utveckling. Och nu går Volkswagen med sin 40-mils elbil, Golf 2018 och Volvo 2019. Här går det undan. Så hela transportsystemet kommer mycket, mycket snabbare att elektrifieras. Både bussar, cykel ibland och bilar. Så personsidan är ganska lätt. Men på kort sikt tror man ska trycka in ändå biodiesel. Vi måste få utsläppen rätt snabbt att gå ner. Men det är en ganska kort parentes innan alla personbilar kommer att vara elektrifierade. Det tror jag. Om man ser så här och pratar om olika saker så kan man känna att det här ska gå vägen. Och det tycker jag verkligen. Det ser ganska, inte skitlätt ut, men det ser ganska lätt ut. För vi har ju så mycket energi. Vi badar i energi. Det är 10 000 mer energienheter varje dag på jorden kommer bara från solen. Alltså en världskarta med frimärke i Sahara med solceller skulle räcka för all världens konsumtion. Plus vågkraften, plus biobränslen, plus vinden. Så det är inga, att stänga fossilskafferiet är inga problem. Men folk får ju ångest när man säger ett fossilfritt samhälle. Säger man däremot förnybart 100% så känns det skönare. Men säger man noll utsläpp, då är man
lite ångestbenägen. Kommunikation är A och O för att människor ska hänga med nu. Tekniskt sett är det inga problem, ekonomiskt sett är det inga problem. Problem, men ganska små problem. Utan det är, människor förstår inte riktigt hur den här resan ska gå till. Och jag tänker, förändringsteori är just intressant. Och då tänker jag på mina barn. Vi pratar en del om olika saker. Och en rolig story som vi återkommer till som är så mänsklig, det är ju det här vi skulle försöka sälja in en ganska rolig nyhet till våra barn. Om en utflykt. Och söndagskvällarna brukar vara ett extra snack för då kan gå in och ta veckan som kommer. Och så tänkte jag, ikväll ska vi se något spännande. Och så samlas vi. Och så kommer det så här, vet ni, vi ska fjällvandra 15 mil. Nu förstår jag vilket djur som uppstår. Yes! Kanon! Nej, det var ju det är ju straff. Det här är ju inte kloka. Är detta den roliga grejen? Och så tänker jag så här, är det så här människor uppfattar miljörörelsen? När man kräks ut allt man tycker på en kvart. Man kan inte njuta av det. Det är bara rädslor. Det är för mycket på en gång. Och så tänker man, okej, det var inte så bra, vi gör om det där. Och tänker kan vi ta det oss en annan väg framåt? Och så vet jag, de här barnen, på den här tiden var ju nu, de är lite äldre nu, men de var 10, 13, 7 och sånt där. Och då sa vi så här, men okej, men ni tycker om att bo trångt. Ni älskar ju bo i tält. Husvagnar, trånga båtar, jättemysigt. Popcorn, stenort. Det räcker för en lyckad kväll. Vad finns det för trånga utrymmen? Nattåg. Nattåg till Åre. Ni åker nattåg till Åre och så hoppar av där och åker hem sen om det är tråkigt. Det låter trevligt, det är ju skitkul. Åka nattåg. Åka nattåg till Åre, hoppar ut sig sen. Men ska vi tänka oss då att vi ska åka hem nu eller? Och så är man snabb sen. Men ena fors ligger ett par stationer bort. Man går upp där på Blåhammaren så finns det en stuga som man kan bo i. Och där är det jättetrångt. Det är grymt trångt. Och där kan man äta popcorn och spela kort. Om man ändå i Åre kan man tänka sig det. Okej, det är skit. Och sen ska vi åka hem om det är tråkigt. Och så tänker vi på morgonen, ska vi åka hem? Ja, det var lite kul att spela kort. Det var tysken var ju med där också. Han snarkade lite, men... Ja, men okej. Alltså, man kan ju gå en stuga till. Man är det ändå på fjället kan man kanske tänka sig gå en stuga till. Och man känner ju också att man kommer in annars. Det är en insikt man får. Är ju att all mat som är äcklig smakar gott utomhus. Man går bättre. Man kommer in i en viss lunk. Ska vi tänka oss en stuga till? Ja, det kan man. Och kanske går man 10 mil om man tar en stuga i taget. Och det är mitt budskap. Ta en stuga i taget. Jag är nästan provocerande att säga så här, tänk kortsiktigt. Det är nya mantrat. Säkert man går i fantasi. Och det har många människor. Och det är så även i psykologin. Att om man har en deprimerad så ta en dag sen. Gör inget dumt, sitt still, det blir bättre. Politiker säger ja, 4 år kanske man kan räcka. Och det är intressant att Parisöverenskommelsen har fått den här psykologiska insikten. De sa så här, vi ska sikta på 1,5 och så ska vi träffas vart 50 år. Hör ni, det är stugvandringen. Vart 50 år ska de träffas och känna, hur känns det nu då? Det går bättre än jag trott. Ja, vi ska skruva och stränga hit. Just insikten att träffas ofta när saker förbättrats. Man kunde inte tänka hela vägen 15 mil eller 2040. Och alla de målen som vi har i klimatsammanhanget övertrumfas ju hela tiden. Det är så paradoxalt att klimatfrågan sätter man målen för lågt i relation till vad som händer i verkligheten. Det är inte som med skogspolitik eller andra politiska frågor. Men klimat är det så att där tycks politikerna vara lite halvdepressiva. De ser inte möjligheten. Och det är samma som de vi har fått nu. Jag tänker, de är golvläggare vill jag säga politikerna. De lägger golvet för målen. Sen kan man ju alltid övertrumfa. Jag tänkte att jag vaktade Kjell Larsson en gång. 2000. Till miljöminister. Väldigt duktig miljöminister. Han blev jätteduktig. Han kunde ingenting i början. Men han blev väldigt duktig. För det var politik det handlade om. Och han förändrade ganska många beslut. Jag kom så där igår när vi gick upp då från Naturskyddsföreningens sida och sa, hej Kjell, vi vill ha tuffa klimatmål till 2010. Och allt mäts ju från 1990. Då skrattar han bara högst 15% till 2010 så att vi har andra intressen än klimat. Det är jobb, tillväxt. Jag har en bok som Finansdepartementet som ligger här. Och den har en utredning och den visar ju på att man kan kanske minska 2% till 2010 utan tillväxt och jobben hotas.
så att du får sansa lite grann. Sen blir det Göran Perssons förhandling, det är -4 som svensk klimatmål. Nästan orealistiskt det beslutet. 2010. Så går man fram till 2010 och kollar byten. -9. Dubbelt så bra som politikerna börjar tro. Och går man till 2013 så är -16%. 1% mer naturresursmänniskor. Så mycket. Dubbelt så bra än man kunde tro man stod i stuga 1. När man kommer i stuga 2 och stuga 3 så har det gått mycket, mycket bättre. Och vad är det som de underskattar ofta? Jo, men det är ju teknikutvecklingen och det är värderingsförändringar. Modellerna är ganska statiska och räknar utifrån historiska data och det händer ju aldrig något överraskande i de prognoserna eller i de jämviktsmodellerna. Och det är också så att energiprognoserna är helsike fel hela tiden. Kollar man energiprognoserna från 70-talet, vilket jag har gjort, så ser man att det är 100 terawattimmar fel. 66% fel. Transporterna har vi dubblerat åkandet på järnväg kontra prognosen och halverat körning på väg kontra prognosen. Totalt fel. Alltså kristallkulan är så fel. Och det är därför vi får så väldigt fega underlag. För politiker får ju prognoser och visar sig ljuskurvor och skönt helsike. Och så ska man dra ner dem och sen minus. Ja, men då blir man ju lite feg som politiker. Och det är förklaringen till varför man ofta övertrumfar. För EU har uppgjort det här. EU hade -20% från 1990 till 2020. Och tog det med viss kramp och långa förhandlingar. Det gjorde vi 2014. Det är klart redan. Maud Olofsson gick ut till EU och med viss darrande knän och sa att Sverige ska ha 50% förnybar energi i Sverige 2020. Det var klart 2013. Vi har väldigt mycket bättre utveckling i verkligheten än politiker vågar tro. Och det är det som är så spännande. Och därför är solcellerna inte med i kalkylerna när man tittar framåt. Elbilschocken som kommer att komma här är också en del i den här utvecklingen. Tekniken kommer att hjälpa oss. LED-lampan, solceller, elbilar kommer att vara en viktig del. Inte allt, men en väldigt viktig del för varför vi kan ställa oss snabbt. Men det andra är värderingsförändringarna. Och det är så roligt att se det där, hur vi förändrar värderingar. Jag tänkte att jag var på sån här tågmuseum en gång och stod så här, spotta ej på golvet. Jag tänkte, det är en stycken. Jag har inte sett någon just nu. Men då var det det. Man kan inte höra vad som händer när skylten kom upp. Ja, vad i helvete är det här? Får man inte stå så kommer det? Men vad är det här för sammanhang? Det är ju inte klokt. Det är hopplöst i Stockholm. Det slutar en massa konstigheter hela tiden. Eller så var diskussioner om flergränsdebatten 74. Sverige har världsbeslutet inför den första lagen i världen på bilbälte. Expressens ledare säger fegrämmarna. Kan man inte få dö om man vill? Det är min privatsak. Varför ska samhället bestämma att jag ska ha ett snöre över min kropp? Det är inte klokt. Jättefalt. Just idag sitter det folk hemma och säger jävla land. Man tycker det är ganska skönt. Och det roliga var ju detta också utifrån Porter-teorin och tyska energivänner. Vem är det som har störst export av krockkuddar och bilbälten? Jo, det är Alingsås här borta. Autoliv. Vågorna, förlåt. Rätt. Att vi fick en exportindustri för att vi var först i världen med just bilbälteslag. Det är så energivänner tänker. Om vi är först med tuffa regleringar så får vi världsexportörsmöjlighet. Det kallas för Porter-teorin. Att gå före. Men andra delar i värderingen, barnaga, får man inte slå sina barn. Det är inte dina barn, det är våra barn. Nej, sina barn. Är det inte dina barn längre? Nej, det är våra barn. Och sen tycker vi efteråt att det är ju skitstoltare att vi har den här lagstiftningen. Och vi fick ju ner agan rätt mycket, men fortfarande är för hög. Vi tar steg för steg och vi byter värderingar. Jag tänker jätteläkor äter inte jag. För jag vet hur de produceras. Och jag skulle spy och äta. Det är ju ingen uppoffring för mig att inte äta det. Utan det är nyckelskippen. Och jag tror så kommer det bli när vi förstår vad skolan produceras, hur jinsen framställs, hur djuren har det. Så kommer inte vi säga, jag vill ändå. Nej, du kommer att avstå. Du kommer att känna, vad skönt att slippa vara en del av ett förtryck. Vara en del av förstörelse, vara en del av djurplågeri. Men nu vet du inte så mycket, så därför kan du njuta av det. Men ju mer vi får information om hur vi faktiskt hänger ihop, ju mer kommer våra värderingar att styra oss. Och därför är IKEA, eller som använder alla nästan företag, vet ju mycket väl om att det är bara en tidsfråga tills det inte går att hålla på så här.
För värderingar förändras, köpkraften förändras. Ekokampanjen visar på att människor vill leva schysstare och se sig själv i spegeln. Och vi har ju ganska gott om pengar i medelklassen i Sverige. Vissa är jättefattiga, men den stora gruppen svenskar har ju väldigt gott om pengar. Det är det handlar om. Vi ser också att konsumtionsmönstret förändras lite grann utifrån det här med upplevelsekonsumtion. Jag tänkte mina grannar igen som lyckas köpa solceller. Det är jättefräckt, säger de. Varför säger de så? Jo, de vet ju om, eller Lunds universitet har tagit fram statusligan. Och det var ju så att solceller gick förbi nya köp 2013 i statusligan. Det är därför Ikea säljer solceller i England. Så har de också här. För att det är det som är identitetsbärare. För kommer man in på konsumtion så är det ju inte värmen av det här som ni har förstått att jag har köpt. Utan jag har köpt att det var snyggt. Jag vet inte vad ni tycker om det. Det var inte den billigaste. Så vi tänker ju väldigt mycket identitet i all konsumtion. Och det som kommer att hända, tänker jag nu, är att vi byter från Smålandshjärnan till jeanshjärnan. Smålandshjärnan är den här snikna hjärnan som går igång när vi köper mjölk. Eller bensin, diesel eller etanol eller vad. Vi har ju en viss, allt som är livsnödvändigt för vårt liv ska inte få kosta någonting. Allt som har oändligt högt värde, vatten exempelvis, ska inte få kosta någonting. Där är det väldigt snikna, allt som är livsnödvändigt, det får inte kosta. Allt onödigt får kosta mycket som helst. Och det är där som Tesla ligger. Det är där som solceller också ligger. De ligger i upplevelsekonsumtionen. Det är inte alls priskänsligt där. Men jeansen är inte de billigaste och det är inte de snyggaste heller. Men jag köpte ändå lite dyrare jeans än de billigaste. För jag tyckte det var skönare. Det ligger i upplevelsekonsumtionen. Och när miljöfrågan och miljökonsumtionen ligger där, då kommer det hända väldigt mycket snabbt. Och det är samma med jordbruket. Om jordbruket ligger kvar i Smålandshjärnan och bara säljer billigt, så är Sveriges jordbruk snart dött. Men om Sveriges jordbruk går över till att sälja kvalitet och upplevelser, så kommer Sveriges jordbruk att leva enormt mycket längre och mycket, mycket bättre. För då är det en annan typ av rationalitet, en annan typ av tänkande. Man köper ju getostar dyrt, man köper allt möjligt konstigt dyrt. Bara det är kvalitet och lite känsla i. Så det är spännande att se att solcellerna och elbilar och allt det här ligger också i det här modernitetsbegreppet. Och jag tror det är så i vårt land och vår kultur. Att den som äger modernitetsbegreppet, jag tycker du vill med om det, men det är en krats längre så här. Äger man modernitetsbegreppet, om vi är moderna i god mening, alltså anpassade till jordens förutsättningar, då kommer vi vinna. För moderniteten, det är det som människor har. Det är framåt man vill inte bakåt. Och det är ganska mycket retorik i det, men de där bilderna är så avgörande för hur man själv positionerar sig. Är jag en sån eller är jag en sån? Och där måste vi hela den vida miljörörelsen förändras så att den vanliga människan känner, nej men jag är med i det här gänget. Det är här jag tycker. Och det är det man ser i form av ekokonstruktionen, cykel, mindre kött och tallriken. Allt det där är en del av den nya moderniteten. Och det attraherar den stora gruppen människor. Avslutningsvis så tänker jag det är just det här att ta en stuga i taget. Att inte ta alla problem på en gång. Jag får ofta frågan när jag pratar om klimat. Men flyget, Svante, det blir med flyget. Får jag flyga? Det är en fälla, tänker jag, att svara på den frågan. Nu ska vi ta det lugnt, tänker jag. Du är i stuga 6. Hoppa dit direkt. För du sätta åt mig och göra ett svar så att du kan slippa vara med i gänget. Aha, ta det lugnt. Har du oljepanna hemma? Säg istället. Nej, bra. Vi är på väg i en vandring. Vi har ju faktiskt tagit bort allt fossil i energisystemet. 1970, vilket inte var min lösning, då byggde vi halva energisystemet på 11 år. Med kärnkraft. Det var en misstag. Men nu är vi på väg bort av naturliga skäl. Men det var en enorm politisk handlingskraft att kunna bygga om halva energisystemet i Sverige på 11 år. Man kan om man vill. Nu i vilket fall, vi är fossilfria i stort sett. Check. Tack. Var glad för det. Det andra är värmesektorn. Vi införde koldioxidskatt 91. Vi har bergvärme, vi har fjärrvärme, vi har biobränsle. Vi är världsledande på att ha nästan fossilfri värmesektor. Grattis! Stolt! Vi är på väg. Vi har 2 sektorer. 3:e sektorn i trafiken. Den kommer nu. Nu blir det fossilfritt i transportsektorn ganska snart. Biodiesel och elektrifiering. Och det ser alla vill ju i det här samhället ställa om till fossilfritt transportsystem.
Och flyget kommer ju senare där och är en svårare fråga. För det är den svåraste frågan. Där ska vi inte ta först. Man kan ju dämpa, man kan antagligen tror jag ha biofotogen mellan Stockholm och Oslo. Jag tror att inrikesflyget kommer att vara helt fossilfritt. Faktiskt, ganska snart. Men energiomsättningen är ju hög i flygandet och vi vet att Thailandresan är subventionerad. 6 000 kronor skulle kosta mer att åka Thailand-Stockholm. Vi kan ju börja med att ta bort subventionerna. Både på kött och flyg. De här 2 värstingarna vi pratar om i konsumtionen. Det är båda jättesubventionerade konsumtionsmönster. Det är 500 miljarder vi pumpar in i EU:s jordbrukspolitik som gör att det är så billigt foder till köttkonsumtionen. Tog vi bort de subventionerna och gjorde om dem så skulle köttet gå mycket, mycket högre. Då skulle vi få en dämpad konsumtion. Men det kanske det sker av sig själv. Men flyget, där är det fel pris. Och vi vet inte hur snabbt teknikutvecklingen kommer att gå på flyget. Nu forskar man på väldigt lätta batterier. Men återigen, den frågan kan man ju vara lite nyanserad och säga ja, men många flygresor är tråkiga. Och vi ser teknikutvecklingen och vi måste hantera det. Men så fort man säger du ska inte flyga, då låser du fast en människa i. Det var precis vad jag trodde, som är fanatiska. Men om du visar lite pragmatiskt så hotar du mycket, mycket mer. För då är det inte en sån här konstig typ som man inte behöver bry sig om. Utan då är det en vanlig människa som du och jag. Och därför ska man återigen repetera framstegen. Elen är klar, värmen nästan klar, transporten kommer att bli klar. Jordbruket är svårast. Industrin är ganska lätt. Och ni har det fantastiska SSAB, LKAB, Vattenfall har gått ihop nu och ska göra fossilfritt stål av vätgas. Och vätgas får man gratis eller nästan får betalt om man konsumerar när vi har övertryck i elsystemet. Power to gas, alltså när man har förnybart så kan man inte reglera exakt varje sekund hur man konsumerar och producerar. När det då blir övertryck på el så gör man vätgas av den elen. Och då får man väldigt billig vätgas så man kör båt till Luleå och så kan man göra stål av vätgas. Detta är ju fantastiskt. Och då kan vi bli det första land i världen med fossilfritt stål som är 10% av svenska utsläppen. För det finns så många möjligheter och de här berättelserna måste berättas. Så nu tänker jag att vi alla måste berätta på släktkalas, på partyn, de goda berättelserna som folk, har du hört det här? Har du hört det här? Har du hört det här? Allt är på gång. För då börjar psyket runda ner sig och rädslorna trappas ner och man känner, jag vill vara där som mina män i trädgården säger. Jag vill vara där nu. Berätta om det goda samhället. Vi kommer få ett fantastiskt samhälle om det bara var klimatproblemet som var problemet. Det finns andra problem i världen. Men klimatproblemet är inte det värsta. Och det kan vi lösa med helt andra beteenden, helt andra konsumtionsmönster och annan teknik. Tack. Tack så mycket. Jag har jättemycket frågor här. Så att, Ja, okej. Det blir spännande. Ifall man ska tro de här så ser folket här som en expert på alla områden. Så att det ska bli spännande. Jag tänkte på bara en kort historia först om det här med att prognostisera fel. I Trollhättan när man byggde den första vattenkraftverket här. Så jag sett när man räknade på hur mycket det skulle räcka till i början av 1900-talet invigdes det första kraftverket där 1910 för mig. Då räknar man med att det här när vi har byggt färdigt, det kommer ju att räcka till att försörja inte bara Västra Götaland, inte bara Sverige, inte bara Norden, utan Europa från Hamburg upp hade man räknat upp att det här skulle räcka till all el som vi hade behövt. Ja, den prognosen slagit in så hade ju vi haft lite lättare. Vi här i Västra Götaland har producerat all el till hela norra Europa. Det är många här som är kommunpolitiker och det märks. Jag tänkte ta de vanligaste frågorna först i en demokratisk ordning. Och det är många här som är kommunpolitiker och undrar över dina tips med den makten man har som kommunpolitiker. Vad är det bästa att göra för en omställning? Och då är jag lite fräck och går tillbaka till att det kommunpolitikerna måste göra det är att skapa en berättelse. Så blir man detaljnördig i varje beslut ska vara hur bra som helst, det är ofta. Men folk fattar ju inte att det är roligt. Folk fattar inte att det är utveckling. Utan man blir en sån här bråkstake som gör livet krångligt. Så man måste paketera
sin berättelse. Och sen ska ju folk som lyssnar på er känna igen sig. Ja, men nu kommer den här goda nyheten och nu kommer det här, för du har sagt att man kan göra så här. För jag tror att fixar vi den berättelsen så blir det för mycket stormar i varje enskilt förslag. För varje enskilt förslag kan vara väldigt hotande om man inte har ett sammanhang. Och det är sammanhang folk inte har. Så det är min första varning på att starta med. Så tänk, vilka 3 saker ska jag tjata om till förbannelsen som jag kommer att leverera som kommunpolitiker, eller som rikspolitiker. Det är det här jag kommer att göra den här perioden. Det är det och det och det. Och det ska kännas, wow, där vill jag vara med. Med det sagt så finns det ju väldigt mycket, kommunen har ju så enorm makt i Sverige. Så att jag tänker, alltså stadsplaneringen är ju de som har större städer, är ju att en goda stad är jätteviktigt. Där man kan säga att man kan bedriva klimatpolitik gratis genom att driva en luftvårdspolitik. Och det är så Kina gör. För Kina är det helt av klimatfrågan, det är att man kan knappt andas. Men det är inte klimatets fel, det är luftföroreningen som driver Kina in i klimatförhandlingen. Och samma är det i städerna, att det är ju städer som idag börjar diskutera, jag tycker det är en kanonidé, att man har helt enkelt zoner där bara elektrifierade fordon får gå. För där funkar inte biodieseln, för den har ju också partiklar. Utan det måste vara så att zonerna i städerna får vara nollutsläppsbilar, helt och hållet, ur luftvårdsskäl. Så det är en, tycker jag, bra grej. Ni vet ju att hela taxiflottan i Stockholm styrs av Arlanda-reglerna, hur man kommer in på Arlanda som taxibil. Det styr ju hela bilflottan i Stockholm och Uppsala. Så man kan göra zoner som styr egentligen hela beteendet. Det andra är ju, tänker jag, alltså upphandlingen. Så 600 miljarder, jag har hört det förbannat så tråkigt det med upphandlingen, men det är ju som muskel. Va? Så att kan man verkligen sätta ner fötterna, nu har vi fått lite mer stöd av Shekarabi att vara lite kaxigare. Men det klart borde vara så att offentlig konsumtion ska vara den samhällsnyttiga konsumtionen. Inte egoistisk budgetmässig dessa. Så jag tror upphandlingen, mat, allt möjligt kan man ju ha väldigt tuffa regler. Och jag brukar leka med kvartilsupphandling, att den bästa kvarten av allt som bjuds ut på marknaden, det är bara det man får köpa ifrån. Då skulle det bli tryck i systemet. Och det finns i andra länder, de har den typen av tänkande. Bostäderna. Nu är det byggboom igen. Nu gäller det att bygga för framtiden. Jag är livrädd för att det blir snabbt och dåligt. En bil håller i 17 år. Vi har ganska mycket regleringar. Vi har tuffa krav faktiskt, relativt sett, på bilarna. Med EU-regler. Bostäderna byggs ju utan styrning alls. Byggnormen är ju så slapp att de flesta bygger långt under byggnormen. Varför inte då tvinga fram det? Varför ska inte alla hus vara plushus? Alla hus som ska vara kvar i 100 år drygt måste vara plushus. Och kanske kvota in en viss mängd trähus. För det är inte bara att vi ska nolla utsläppen i världen 2050 om vi ska klara 1,5. Sen ska vi också dammsuga atmosfären på koldioxid och fånga tillbaka. Och då måste vi bygga mycket mer trä. Så där tycker jag att just trähuskvotering, att man har några beslut om att så här många procent åtminstone. Och helst plushus på rubbet. För det plushus är också den här visionsbild som människor känner igen sig. Vad spännande, modernt hus, kanske ett trähus som är självförsörjande och konkurrerar ut Vattenfall på marknaden. Alla vi är ju konsumenter i framtiden. Vi både producerar och konsumerar. Vi kommer inte ha de här stora kraftanläggningarna. Vi kommer att ha ett väldigt decentraliserat energisystem. Det är många bra tips. Lite negativare fråga här. Som är ju, det här är ju en exportberoende del av Sverige, mycket industri och så vidare. Och du har ju både pratat gott om energivände och ni arbetar med fossilfritt Sverige. Riskerar Sverige att hamna efter eftersom att Tyskland marscherar på så bra? Kommer liksom våra industrier att klara sig i framtiden? Ja, det är en bra fråga. Jag tror att svensk industri är ju duktiga. Industrin är mycket bättre än själva påstår. Alltså när bara beslutet är tagna så fixar de ju saker. Freonutsläppen var ett hetsigt innan det beslutet kom. Och sen var Electrolux snabbt fram och bytte ut. Och så tjänar mer pengar på freonfria kylskåpen innan. Så att industrin vill gärna ha förbud. Alltså glödlandsförbudet är en fantastisk verkelse. Tänk att det bara gick till. Men hur gick det till? Förbjudet glödland, man får fatta ingenting. Men de som vill lättlamper jublar ju förstås. Så att jag har träffat många företagare, de säger
Jag vill ha förbud. Förbjud fossila bränslen i Europa. Inga problem. Du vet vad som gäller. Det är en risk man inte vill vara som företagare. Tydliga besked, tuffa krav, fine. Då vet vi vad som gäller för att investera. Jag tror att ett problem är statsstödsreglerna i EU. Det är en varningsflagg. För ska vi få teknikskiften, typiskt stålindustrin, så måste vi med statliga medel hjälpa stålindustrin att göra det språnget. Det klarar man inte av själv. Och den här stora tekniksprången som måste göras i olika sektorer, de får inte subventioneras, säger man på EU. Ja, men då blir det ju inga tekniksprång. Så där är jag jätteorolig att EU faktiskt bromsar och stoppar de här tekniksprången. För där skulle nog Sverige mycket, mycket väl kunna gå fram och bli då världens första stålindustri, vilket vore fantastiskt för världen stort. Så att det är lite varning för statsstödsreglernas hinder. Annars är jag ganska gott hopp att svenskt näringsliv är ganska lätta och pigga att ställa om man väl vet vad man ska göra. Statsstödsreglerna. Jag kan ta det snabbt så mycket. Det finns en regel där som är skitlurig i EU. Det är mycket frågor om elbilar här också. Ja. Jag ska försöka paketera ihop så många som möjligt utav dem i ett här så kan svara på det. Dels så är det några som funderar på hur du tänker dig kring. Alltså, när elbilen framställs så otroligt positivt riskerar det inte att slå ut istället för övergången till kollektivtrafik och cyklar och elcyklar och sådana saker. Och sen så är det ju också många som skriver här och oroar sig och undrar över detta med batteritillverkningen och resurserna där och ändbara resurser och sånt där. Får man ihop det? Ja, det där är ju svåra frågor och jag vill säga att liksom tyskarna brukar säga när man pratar med energivänner just så här, hur ska ni göra då? Energikommissionen var nere i Tyskland och frågade tyska regeringarna, hur tänker ni klara av noll i 2050 i Tyskland? Vi vet inte i Tyskland. Men vi är glada. Alltså vi kommer fixa det. Vi har självförtroende. Vi har bestämt oss. Vi är inte göra. Och ibland är det så att man måste säga, vi ska bygga ett hus. Vi ska göra det här. Men jag vet inte exakt hur det ska gå till. Och det är inget hinder att vänta. Man lär sig längs vägen. Och batterierna är ju två elbilar som slåss. Det är vätgasen, alltså det är bränslecellerna, och det är batterierna som slåss om elbilsmarknaden. Och batterierna upplever jag, den kunskap jag får från olika experter, det är att man utvecklar så enormt mycket bättre batterier som inte har de här udda metallerna. Och sen tänker jag då kretslopps, alltså det blir liksom producentansvarstanken, allt måste cirkulera. De här metallerna förstörs ju inte, utan kan återanvändas. Så det är, med all den här typen av solceller vad den är, så måste man ju också ha en väldigt cirkulär ekonomi i alla de här produkterna. Men poängen med batteridriften och elbilen är att den är så mycket, mycket effektivare. Alltså fossilbilen som vi kör är ju 70% spillvärme. 30%, det är ju forntid. 70% av den liter tankar in går till spillvärme. Det är ju oacceptabelt. Elbilen har, om du har vindkraftsförsörjning på elbilen, så är det 5-6-7% spillvärme. Det är en effektiviseringsrevolution i elbilen. Det är därför elbilen, tycker jag, är svaret. Och sen får vi hantera batterierna. Men jag ser inte att det liksom är omöjliga utmaningar i det. Men måste ju, vad vi än tar upp till försvarsindustrin så måste ju gruvorna i hela världen anpassas. Men det är inte batterierna som skapar det stora gruvhålet, utan det är ju i så fall försvarsindustrin som gör det. Och ibland så dömer man ut goda saker att de ska vara Gud själv innan man får godkänt. Men det här är ändå good enough för att ta ett steg i rätt riktning. Sen tror jag kollektivtrafiken, jag tror att det blir så, men det säger man inte högt, men när alla är bilar så det är ju kilometerskatt på alla. Då kommer man att höja kilometerskatten på elbilarna. För det går inte att ha så låga drivmedelskostnader som 2-3 kronor per mil. För då kan man få problem med konkurrens i transportsystemet. Men återigen, det är stuga 4. Nu är det först elbil och annat. Och sen är den så dyr att man kanske också ska ha delat ägande. För en sån dyr investering, då måste ju bilen gå många fler timmar. Så där kan man se att bilpool och elbilar är väldigt bra i symbios. För att det är en sån dyr investering att den måste användas mycket effektivare. Du var inne lite kort på vätgasbilarna där, och det är ju också flera som har frågat. Jag glömde bort lägga in i frågan, så utveckla gärna. Ja, vätgas, man vet ju inte. Toyota är alltid kloka, så att de kör vätgas. Vätgasen har en lite sämre verkningsgrad, så att elbilar och batterier är lite bättre. Jag tror det skiljer 10% ungefär.
Vätgas är också en kostnad att bygga upp ett vätgasinfrastruktur. Kostar ganska mycket pengar. El finns redan överallt. Men jag tänker att Volvo, Volkswagen, alltså Volkswagen är ju ändå den tyngsta, tänker jag, aktören i bilbranschen. Trots allt. Toyota eller Volkswagen. Och jag har en känsla av, men jag vet inte. Det kanske inte pratar vätgasbilar bara om 20 år. Och det är inga problem. Det är många också som miljöpartister som sitter här som är lite nyfikna på din recension av gör regeringen ett bra jobb? Ja du, nu är jag ju inte Naturskyddsföreningens generalsekreterare just nu, utan jag är ju samordnare. Nej, men jag tycker så här, alltså jag måste gå igenom de här budgetsiffrorna och allt det där. Jag tycker att dels Klimatklivet exempelvis tycker jag är jättebra. Stadsavtalet kan göras vassare. I Norge har man ju vassare stadsavtal. Man kräver ju ett nolltrafikökningsbeslut för att få de stora pengarna. Men jag tror mycket på investeringspolitiken. Jag saknar kvotplikten. Alltså det som måste hända med att utsläppen snabbt måste minska. Det är den viktigaste frågan, inte minst för regeringen. Och nu ligger den och ökar lite. Och trafiken har ju gått tillbaka. Det är dieselboom istället för biogas och annat. Så att hela trafiksektorn har ju gått i stå. Och då krävs det handlingar i trafikfrågan så att man ser att utsläppen av trafiken minskar innan 2018. Och då finns det bara ett svar. Det är kvotplikt. Preem kör redan 50% biodrivmedel i all diesel. Om det var regel för alla bränsleförsäljare, då skulle vi få en snabb förändring. Kvotplikt är ju att man med lag tvingar in biodrivmedel i bensin och diesel och ökar det varje år. Det är det billigaste och enklaste sättet att få ändring av flottan. Men återigen, det kommer vara en parentes med biodrivmedel. Det kommer elektrifieras så småningom. Men vi måste gå över i biodiesel. För det har vi alla redan, bensin och dieselbilar. Och de vill snabbt ändra det. Det är en väldigt låg kostnad. Det är starten. Tack. Nu är klockan tid att sluta. Det hann ju såklart inte med alla frågor, men det kanske går att slå sig fram och ställa några fler. Tack så jättemycket. Och jag ska tacka dig också och ge dig en present. Johan, den står där borta. Det kommer att vara 10 minuters paus, så att bara jag har räckt över den här så får du gå ut och sträcka på benen. Tack så jättemycket. Ja, återsättning klockan 12 då. Tack så mycket.